Finns det någon annan plats i världen där det händer så många underliga och oförklarliga saker som det gör i Bermuda-triangeln? Ett litet område i havet där mysterierna samlas på hög och där båtar, fartyg, flygplan och människor tycks gå upp i rök för att aldrig mer återvända. Det är en del av havet som verkar trotsa all logik. Förklaringar och berättelser finns det många av. Vissa påstår att det ligger en portal där som tar det till en annan dimension. Andra hävdar att det är en plats för militären att utföra topphemliga experiment på. Några säger att utomjordingar har en gömd bas långt ner i djupet av Bermuda-triangeln. Självklart är många av dessa berättelser bara myter och rent nonsens. Men ibland händer det något i Bermuda-triangeln som till och med får den mest skeptiska person att bli förvånad. Bermuda-triangeln är ett område i Atlanten som sträcker sig från Miami i väst till Puerto Rico i sydöst och sen norr upp till Bermuda. Tillsammans skapar dessa tre ställen ett triangelformat område som är mellan 1,3 till 2,6 miljoner kvadratkilometer stort. Varför områdets storlek varierar beror på vilka exakta punkter som används och det skiftar beroende på vem du frågar. Bermuda-triangeln är ett vältrafikerat område där flygplan ständigt flyger igenom och allt ifrån stora lastfartyg till småbåtar passerar dagligen. Namnet Bermuda-triangeln började först användas 1964. Det var en man vid namn Vincent Gaddis som döpte området när han skrev en artikel för en tidning. Och han använde det för att beskriva en region där ovanligt många fartyg och flygplan tycktes försvinna under mystiska omständigheter. Det exakta antalet båtar, fartyg och flygplan som försvunnit vet man inte. Men vissa tror att det kan vara hundratals. Kanske inte så konstigt då att många tycker att Bermuda-triangeln är en av de mest övernaturliga platser som finns på jorden. Och det kanske inte heller är så konstigt att den har ett sånt skrämmande rykte som den faktiskt har. Allt började egentligen redan 1492. Det sägs att Kristoffer Columbus och hans besättning rapporterade om att de såg en massa underliga saker när de passerade igenom Bermuda-triangeln. Det första de såg, som Columbus påstås ha skrivit ner i hans loggbok, var att stjärnorna och andra ljus i himlen tycktes röra på sig. Columbus såg även hur ett ljus långt bort i fjärran rörde sig upp och ner. När han ropade efter sina besättningsmän för att komma och kolla på ljuset, såg de hur ljuset försvann och kom tillbaka flera gånger om. Det finns även anteckningar om att hans kompass betedde sig underligt och inte fungerade som den skulle. En av de mer mystiska händelser som Columbus och hans besättning upplevde var att de såg, som de beskriver det, ett lysande skivformat föremål komma upp ur vattnet och som sedan verkade skjutas iväg upp mot himlen. Men de mystiska händelserna i området uppmärksammades av allmänheten först under 1900-talet. Och det var när USS Cyclops, ett fartyg tillhörande den amerikanska flottan, försvann spårlöst med över 300 besättningsmän ombord. Det var den 4 mars 1918 då det 165 meter långa fartyget försvann någonstans norr om Barbados. Man inledde en stor sökinsats men ingenting hittades. Det var som att detta gigantiska fartyg hade gått upp i rök. Och det som gör detta försvinnande ännu mer underligt är att kaptenen aldrig skickade ut någon nödsignal. Och ingen ombord svarade heller på radiosamtal från andra fartyg som var i närheten. USS Cyclops hade skickat ut ett enda meddelande tidigare och då var allt som det skulle. Detta visar att deras kommunikation ombord bör ha fungerat som den ska, vilket gör händelsen väldigt märklig. Kaptenen borde ha haft tid att skicka ut en nödsignal. För ett sånt stort skepp kan väl inte bara försvinna så plötsligt att de inte skulle hinna be om hjälp, eller? På förmiddagen den 28 december 1948 var ett propellerplan, Douglas Dakota DC-3, på väg till Miami, Florida från San Juan, Puerto Rico. Ombord fanns 28 passagerare och 3 besättningsmän. Ungefär en timme efter avfärd skickade kaptenen ut ett rutinmässigt meddelande för att indikera sin position. Det konstiga med detta är dock att Miamis kontrolltorn mottog meddelandet, som låg vid det här tillfället drygt 110 mil bort, medan San Juans kontrolltorn inte fick något meddelande och de befann sig mycket närmare. Nästa kontakt från kaptenen var när flygplanet befann sig cirka 8 mil från Miamis flygplats. Det var bara 20 minuter kvar till landning. Märkligt nog så mottog inte Miamis kontrolltorn detta meddelande, men kontrolltornet i New Orleans, som ligger nästan 100 mil bort, mottog det. Så New Orleans skickade meddelandet vidare till Miami. Och det här var det sista som någon hörde från planet.
Olika kontrolltorn försökte kontakta dem flera gånger, men ingen fick något svar. Vädret ska även ha varit normalt vid denna tidpunkt. DC-3:an med alla sina passagerare och besättningsmän ombord försvann plötsligt i Bermuda-triangeln. Hundratals flygplan och fartyg sökte igenom hela området, men inte ett enda spår av flygplanet hittades. Än idag vet ingen vad som hände dem. Den 22 december 1967 försvann den 7 meter långa lyxbåten Witchcraft spårlöst i Bermuda-triangeln. Ombord fanns den erfarna sjömannen Don Burak och hans nära vän Patrick Horgan. De skulle åka en liten bit ut från kustlinjen i Miami för att kolla på all julbelysning som var uppsatt i staden. De lämnade hamnen när mörkret började falla för att kunna se all julbelysning ordentligt. De hann åka en knapp kilometer ut i havet innan Don kontaktade kustbevakningen. Med en lugn och samlad röst berättade han att de hade kolliderat med något i vattnet och att de behövde hjälp med att bogseras till land. Han sa att de hade nödraketer ombord och skulle avfyra en när de närmade sig så att de kunde se deras exakta position. Han nämnde ingenting om att det skulle ha varit en paniksituation, som att båten tog in vatten eller att de höll på att sjunka eller liknande. 19 minuter senare var kustbevakningen på plats, men där fanns ingen båt. De hade inte heller sett någon lysraket skjutas upp och inte hade de fått något mer anrop från Dan. Kustbevakningen började genast söka igenom ett stort område kring deras sist kända position, men ingenting hittades. Båten med dess två passagerare var puts väck. Det som gör denna händelse ännu mer märklig är att båten ska ha varit osänkbar. Dan hade nämligen byggt in en speciell flytanordning i båten som gjorde så att den inte kunde sjunka. Även om båten skulle ta in mängder av vatten så skulle alltid en del av båten vara ovanför vattenytan. Dessutom var båten packad med all vanlig säkerhetsutrustning som flytvästar och liknande. Om det nu blev ett nödläge ombord, varför kontaktade han då inte kustbevakningen eller sköt iväg en nödraket? Han borde haft tid till det, kan man tycka. Men som sagt, ingenting hittades, trots att de sökte igenom ett drygt 60 000 kvadratkilometer stort område med både fartyg och flygplan. Båten var spårlöst borta. Den kanske mest kända händelsen i Bermuda-triangeln är mysteriet med 19:e gruppen. Händelsen börjar med ett helt vanligt träningsuppdrag. Klockan 14:10 den 5 december 1945 lämnade 5 torpedflygplan Fort Lauderdale i Florida. Träningsuppdraget beräknades pågå i cirka 3 timmar. De skulle först bege sig österut från Floridas kust och öva på bombningar. Sen skulle de svänga åt norr och fortsätta över ön Grand Bahama, innan de sen återigen bytte kursen åt sydväst för att flyga tillbaka till basen. 4 av de 5 planen hade 3 besättningsmän vardera, och i den 5:e och sista satt det bara 2 stycken. Totalt var det 14 man. Träningsuppdraget leddes av löjtnant Charles Taylor. Han var en väldigt erfaren pilot som deltagit vid många stridsuppdrag tidigare. Allt började som det skulle. De utförde sina träningsbombningar utan några problem. Men strax efter att de hade ändrat kursen åt norr för att flyga mot Grand Bahama hände något väldigt märkligt. Taylor märkte att hans kompass inte fungerade som den skulle. Och på den här tiden fanns det inga GPS:er, så planen förlitade sig starkt på sina kompasser. Han började nu tro att de flög åt fel håll. Situationen blev inte bättre av att det började komma in en massa tjocka moln också. Det här gjorde männen ännu mer osäkra på sin position. Över radion hörde de hur en av piloterna sa: "Jag vet inte vart vi befinner oss. Vi måste ha kommit vilse efter sista svängen." Kontrolltornet som hörde det här kontaktade flygplanen och frågade om de behövde hjälp. Med en bekymrad röst svarade Taylor: "Båda mina kompasser är trasiga. Jag försöker hitta Fort Lauderdale." Han fortsatte med: "Jag är över land. Det måste vara Florida Keys. Men jag vet inte riktigt var." Det här gick inte riktigt ihop. För bara ett litet tag sedan var de runt Bahamas, och nu trodde han att de hade kommit ända ner till Florida Keys, vilket ligger hundratals kilometer bort. Hur som helst så styrde Taylor och männen sina plan åt nordöst i ett försök att hitta Florida igen. Efter att ha hört piloterna argumentera om vilket håll de egentligen skulle åka åt, så plockade kontrolltornet upp ett sista radiomeddelande från planen. Och det var bara ett kusligt statiskt brus. Den amerikanska flottan skickade genast ut flygplan för att söka efter de försvunna planen. Och ett av dessa plan som ingick i sökinsatsen försvann också lika plötsligt med sina 13 besättningsmän som den 19:e gruppen. Man inledde en stor sökinsats för att hitta både Taylor och piloterna samt räddningsplanet.
men ingenting hittades, inte ett enda spår. Det var som om alla 6 flygplan med dessa 27 män hade försvunnit från jordens yta. Än idag vet ingen vad som hände dem. Om du vill ha fler historier från Bermuda-triangeln, skriv då ett ja här nere i kommentarsfältet så jag vet. Vi ses snart igen. Tack!